Hallå där ute, har ni kommit allihopa? Bra. Om det nu inte var för Pariserhjulet så skulle man nog kunna säga att den lilla folkparken alldeles utanför stan var som vilken folkpark som helst. De faluröda träbyggnaderna, vändkorset och så dansbanan med sitt trästaket och scenen med sin fond av målade björkar. Jo, och så var det ju Börje förstås, Börje Lundberg, som hade ägnat hela sitt vuxna liv åt folkparken tillsammans med sin bäste vän Herman Cedergren. De två skötte parken tillsammans och de tog det otroliga steget att köpa folkparken av arbetarkommunen. Börje och Herman var oskiljaktiga ända tills Herman plötsligt gick och dog. Så onödigt, tyckte Börje. Och på ett sånt löjligt sätt dessutom. Hur kan man bara gå och få tvåan spårvagn i huvudet? Den som går så sällan. Nu hade han istället Hermans döttrar, tvillingssystrarna Berta och Herta till sin hjälp. Berta var en minut äldre, stark och energisk. Hon sålde korv som ingen annan. Och när hon var ledig väntade hon på att en rätte skulle svara på hennes senaste kontaktannons i hennes journal. Lilla syster Herta var mer ängslig än sin syster, men snäll och inte rädd för att ta i. Glassen var hennes liv och lycka. Och nya recept, smaker och modeller gjorde henne alltid lika överväldigad. Hon hade en ny sort som hette Pisstage. Och så får vi inte glömma gamla Raspen, som egentligen hette Asp och var vakt i parken. En livsnjutare med ordet i sin makt. Nå ja, bland parkens anställda märktes också den unga dansösen Eva Rydberg, som emellertid inte var anställd som artist, utan som allt i allo. Hon var från Malmö, så hon var alltid sen. Och så ska vi inte glömma bankens pålitlige representant på plats, den ständigt lika buttre kamrer Stark, som rimmade på Folkets park. Vända stort och ljusen i roliga mark, i små kulörda lyktor som inte lyser stark, speglar sig i blicken i ett par i svärmeri, som håller om varandra i en folkstort melodi. Och grabbarna i gänget står små och se på någon lossing, de kan bjuda på en dans. Från tombolan och skratten, någon vinner ett choklad. Vi har fest, parken och jag. Jag kom där. Ja, herre Jesus. Jag kan försäkra kamrer Stark att banken kommer att få sina pengar redan ikväll. Ja, jag lovar, det är inte några problem med det. Utmärkt. Ja, det är bra. Kan du sopa där borta istället? Jag har lite... Därför att vi på banken, vi kan inte acceptera... Ja, men snälla, ikväll har vi Anita Lindblom här och hon drar alltid fulla hus. Att ett så stort lån som 10 000 inte betalas i tid. Ja, men det är ingen fara, kamrer. Pengarna kommer att finnas här redan ikväll. Jag lovar. Ja, det hoppas jag verkligen och jag kommer personligen hit och hämtar dem. Ja. Och får jag inte dem då så har jag inget annat val än att begära parken i konkurs. Nej, men snälla, rara kamrer, kan vi inte undvika det ordet här? Varför då? Jag förstår inte att ordet konkurs på något sätt. Ja, men snälla rara, det låter så olustigt på något vis. Jag är från Västerås och är en känslig människa. Ja, för all del, jag ska försöka undvika det då, men nu vet ni i alla fall vad det är som gäller. Ja, men... Direktören! Har vi inte köpt någon smörjolja? Nej, ja. Men det är Paris och jag är lite gnisslar som har vond i öronen. Ja, vi har lite klent med smörjoljan för tillfället. Du får smörja med något annat då. Ta smör till exempel då. Direktör, smöret är slut. Nej men snälla rara, lämna mig i fred. Ser ni inte att jag är upptagen med kamrén här? Precis. Jo, jag kommer alltså klockan 9. Ja. Vi gör så. Nej, inte klockan 9 inte. Då har vi fullt upp här. Kan ni inte vänta till... Nej, jag kommer klockan 9.
Och hittar jag inte er här då, så talar jag med någon av fröknarna Cedergren. Ja, gör så. Nej, snälla rara. Inte flickorna, blanda inte in dem i våra trassliga affärer här. Säg ingenting till dem om... Om konkurs? Eller, förlåt, om den här situationen. Jag lovar. Börje! Ja? Börje! Ja, vad är det? De ringde från bryggeriet och sa att de inte hade fått betalt för den här fakturan. Åh, herre min skap. God dag, förlåt. Ja, som sagt, det finns all anledning till oro. Ja. Var inte det kan bli starkt? Ja, jo, jag tyckte väl det, ja. Har inte posten kommit än? Nej. Den är lite sen, de har fått en sommarvikarie. Vad ville han? Vem då, sommarvikarien? Nej, kamrerstark. Jassa, ja, han ville bara prata. Ja, om räntan. Så här på fredagkvällen? Ja, visst, den har gått upp. Han vill att vi ska hjälpa honom och hålla ett öga på honom bara. Jaha. Du, Anita Lindblom, var väldigt angelägen att få börja i tidszon. Ja. Ja, vi börjar på utsatt tid som alltid här, Berta lilla. Tänk om det inte kommer någon folk. Nej, men snälla rara, säg inte så. Jag kan ju ramla ner. Ja, herregud, vet jag. Du ska hålla i det här. Ja. Det är klart att det kommer folk här. Ja. Anita Lindblom är dyr, men hon drar alltid fulla hus. Jaha. Jajamän, det kommer att bli fullt här. Det känner jag i vaden här. Den har aldrig slagit fel. Ah, det känner du om Gunnar Wiklund också. Ja. Alltså, hur allvarlig är situationen? Ja, det har varit lite knackigt här på sista tiden. Och ja. Gunnar Wiklund var ett bakslag. Ja. Men vi har goda kontakter med banken. Det har vi haft hela tiden. Jaha. Så det är ingen fara, lilla gumman. Nej, det är bra det. Afton. Så det blir en lugn kväll ikväll. Nej, säg inte så. För här ska det bli fart ikväll. Så jag vill att du håller ett extra öga på ordningen. Ja, men sen ordningsmakten ska se till att det blir som chefen vill. Ja, det är bra det. För snart kryllar det av folk här. Det känner jag i min vad, vet du vad. I din vad? Jajamän. Jo, en sak till. Raggarna. Jag misstänker att det är julburen ungdom som ligger bakom skadegörelsen vi har haft i parken. Ja, men raggare är lite av min specialitet. Ja. Det finns ingen anledning till oro. Jo, det är det visst då. Räntan har gått upp. Ja, hon skämtar bara. Det är ingenting. Här var det kom. Varmkorv! Ska det inte varmkorv? Ursäkta mig lite grann. Vad är det här för någonting? Ja, det ser ut som en korv. En korv, det är en sur korv. Ja, det var den värsta. Åh, Halledag, det är någon som helt etika i korvspadet. Va? Ja. Det är ju skandal, det får jag tala med din chef. Självklart, Börje. Ja. Kom. Ja, vad är det frågan om? Vad ska det vara? Hur har ni det med hygienen, va? Jo, tack. Jag är tämligen nybadad. Ja, herre, vad ju bra det är, men jag skulle vilja ha pengarna tillbaka för den där korven, den är sur. Korv? Hur kan det vara? Jag går ut i korvlådan. Jag har ingen aning. Sur korv, ja. Men var i herrans namn har vi alla människor? Va? Jesus, har hon redan börjat? Ja, men klockan är väl inte... Jo, det är hon. Har vi ingen publik på gång? Ja, men folk kanske sitter hemma och tittar på Hyllans hörna. Jag fattar inte. Anita Lindblom brukar väl alltid dra fulla hus. Ja, det är något som inte stämmer. Vad det nu kan vara. Glas! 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 Pinne, strut och lösa kulor. Va? Sista chansen innan den smälter. Ska det inte vara en bokstång? Kostar 50 öre, men du får det för 25. Vahe? Eller en halv iglo, inte så kall, men ljummen och fin. Va? Eller en pisstage. Hyr en sked och ät direkt ur lådan, endast 10 öre. Glas, pinne, strut och lösa kulor. Det går inte att sälja alltihopa och smält. Jag tror att det är något fel med frysen. Glassen var mjuk redan när jag tog fram den. Då får du väl sänka temperaturen i frysen. Jo, kan man göra det? Det är väl klart att man kan. Ja, men då ska jag göra det med detsamma. Ja. Glass, pinne, strö ut och lösa kulor. Ja. Anita Lindblom gav verkligen hjärnet för de få som är här. Men vad hjälper det? Ingen publik. Har du sett det här? Ja, annonsen. Ja, det var jag själv som satte in den.
Anita Lindblom underhåller hela Sveriges lilla sångfågel. Den kostar en förmögenhet. Ja, men titta på datumet. Och halledag, det är fel datum. Ja. Det är fel tryck. Ja. Nej, men hur är det möjligt? Du får ringa tidningen på en gång. Ja, det får ja. Vi göra. Ja, sa ja, just visst. Det. Ja, förlåt då. Ja. Ja, nu ska de få med Börje Lundberg att göra. Nu kommer de här två sista tioåringarna väl till pass också. Ja, nu ska jag inte lägga fingrarna emellan här. Är det nattredaktören? Ja, goddag. Det här är direktör Lundberg i Folkparken. Är fru Karlsson medveten? Jo, tack. Det är bara bra. Ja, alla tider. Ja, men vet fru Karlsson att det står fel datum i annonsen? Det står den 26, men det ska vara den 19. Nej, det har, vad säger fru Karlsson? En dam? Nej, det är inte möjligt. Vadå? Ja, vadå för dam? En dam? Ja, en dam ringde. När då? Vem var det som ringde? En dam, ja, en dam ringde. Och ändra datumet till den 26. Har du ringt? Ja. Ja, det var otrevligt, fru Karlsson. Ja, verkligen. Ja. Jag ber om ursäkt om jag var lite... Ja då. Usch, fru Karlsson. Ja, verkligen. Usch, fru Karlsson. Vem är det som har ringt? En dam ringde och ändrade datumet till den 26. Och det var inte Hertha. Det var inte Bertha. Och när fru Karlsson frågade varför det inte var jag som ringde, hade damen sagt att det kan du ta och skita i. Och det tyckte fru Karlsson var lite otrevligt sagt. Men vem kan det ha varit? Ja, det är raggarna. Men de är väl inga damer? Ja, de kan väl låtsas. Det är vad som har hänt. Nu får vi ta i med hård. Jesus, nu kommer han och ska ha pengarna. Ja, vi gömmer oss. Gömmer, flickor. Varför det? Vem är det som kommer? Ja, det är en av raggarna. Gömmer. Nej, det är ju Kamre Stark från banken. Ja, men jag vill inte prata med honom heller. Varför vill du inte prata med honom? För att han pratar så mycket. Inte har jag tid med det. Gömmer för 17. Men varför ska vi gömma? För att han är en fruntimmerskarl. Kamre Stark? Ja, han är galen i kjoltyp. Han har drifter som är enorma. Gömmer för 17. Vilka drifter då? Ja. Men där skulle ju jag gömma mig. Du får väl hitta ett eget gömställe. Goddag, fröken Cedergren. Goddag, Kamre Stark. Hur är det med räntan idag? Tackar som frågar. Den är på väg upp. Jesus. Jag söker direktören. Nej, han är inte här just nu. Där var den. Jaså. Jag tyckte jag såg honom precis. Va? Jo, han var här alldeles nyss, men så plötsligt så fick han ett sjukdomsfall i familjen, ja. Ja, jag tror inte han hade familj. Nej, det trodde inte jag heller. Nej. Men så plötsligt så fick han visst det ändå, ja. Vad gäller saken? Ja, det gäller pengar. Direktören är skyldig bank. Yeah. Vad var det? Det var katten. Katten? Ja. Nej, har ni en liten kisse? Ja, tydligen. Ja. Den kanske man kunde få klappa någon gång. Ja. Vad heter den? Börje. Ja, just det. Han älskar sill. Börje. Han har inte fått sin sill idag, nämligen där på Börje. Ja, men nog om katten. Jo, fröken Cedergren, skulle ni vilja hjälpa mig? Nej, aldrig i livet alltså. Jo, men direktören, han lovar mig att jag ikväll skulle få en fullständig... Kan inte jag tänka mig att han har lovat alltså? Jo då, och om inte så tvingas jag ta fram den grövre ammunitionen. Rör ni mig så skriker jag! Snälla fröken Cedergren, jag har väl ingen an... Direktören är skyldig banken. Ja, men vad är det för oväsen hela tiden? Det är raggarna. Va? Ja. Vi har problem med skadegörelse tidigare här i parken. Ja, men i alla fall, direktören är skyldig banken. En ansenlig summa pengar som han har lovat att betala till mig ikväll. Ja, så ni får ursäkta mig, men jag måste ju ta tag i det här problemet med raggarna och katterna. Raggarna och katterna? Ja, de har visst gaddat ihop sig. Jaha, är det något jag kan hjälpa till med? Nej, för fan! Nej, inte just nu. Jag måste fixa sill till katten, Börje. Ja, gör det. Och hälsa direktören att han får en sista chans. Pengarna ska vara på banken senast måndag om en vecka, annars är det slut. Ja, jag ska hälsa honom dig. Ja, gör det. Adjö. Ja, adjö. Vandra, hej. Ja, det där gjorde du bra, Hertha lilla.
Usch, vad mycket strunt han pratar den där. Ja, men vad var det han sa? Att du var skyldig pengar? Katten Börje. Ja, det var fyndigt. Ni är snabbtänkta ni två. Precis som er pappa var. Tack så hemskt mycket. Men vi undrade vad menade när han sa att du var skyldig banken pengar. Ja, fast jag är inte så bra på jama. Inte som er pappa inte. Han kunde jama han väl. Vi spelade barnpjäs en gång, han och jag, katten Claes och råttan Långsvans. Och jag gjorde råttan. Börje, du skyldig banken pengar? Skyldig och skyldig. Vi ligger efter lite med betalningen, det gör vi. Åh gud! I London! Varför har du inte sagt det? Ja, jag trodde det skulle lösa sig när vi fick hit Anita Lindblom. Alltså, det är ju katastrof. Tänk om vi går konkurs. Nej, men snälla rara. Hur mycket rör det sig om? 10 000 kronor. Ska vara insatta på banken senast på måndag om en vecka. 10 000, alltså alla dagar. Ja, jag klarar att det sånt här. Jag blir svimfärdig. Ja. Alltså. Härta, nu tar du dig samman. 10 000 måndag om en vecka. Ja, inte vet jag vad vi ska ta oss till med. Jo då, nu ska vi ta det jävligt lugnt här. Vi måste upprätta en katastrofplan. Ja, hur gör man då? Man avskedar folk. Jo, kan man göra det? Ja, det är klart att man kan. Ja. Man bara säger... Du är avskedad. Va? Ja. Flickor, vi behöver ju alla våra anställda. Det finns säkert någon som vi kan klara oss utan. Vad är det som är minst viktigt? Minst viktigt, jag vill säga. Korvförsäljningen. Va? Ja, du avskedar ju. Det är ju jag som säljer korv. Va? Just så säger du, ja. Jag tyckte nog att det var något bekant. Härta. Det här är allvar. Men flickor. Glassförsäljningen däremot, den är ju inte så glassförsäljningen. Men flickor, lugna er nu. I så fall måste vi avskeda alla, även oss själva. Men vem ska då? Sköta parken. Ja, det blir väl vi tre då, fast utan betalning. Plus den där unga flickan Rydberg, för hon har ändå så dåligt betalt. Ja. Och så vakten förstås, för vi måste ju ha vakt. Ja, men klarar vi det? Ja, vi måste väl. Vi får väl ta kraft av flickor. Vi får väl... Ja, men nu lämnar vi. Jag har en glad nyhet åt oss. Ja, men. Imorgon klockan 14 så har vi ett möte med en direktör Lagerlöf. Som jag har kommit i kontakt med genom Sven Gösta som har parken i Billesholm. Vad är det för en direktör? Han är direktör i underhållningsbranschen. Ja, och han ska ge oss råd. Råd, har vi råd med dig? Ja, vi får ta oss råd helt enkelt. Och den här direktören, han har jobbat vid kasinot i Travemünde. Och varit artistchef, tror jag, vid Jägersbo i Hör. Och Travemünde först och Hör sen. Ja. Ja, men vi har ju inga pengar. Ja, visst. Ja, men, vi kan väl lyssna på korn fast vi inte har några pengar. Ja, du har väl rätt, Börje. Ja, vi gör som du säger. Ja, då avskedar vi våra anställda till att börja med. Och så drar vi igång med dansen här. Säg inte nej, säg kanske. Kan hända en dag att jag blir din vän. Jag är trött på dig och ditt vackra smil. Trött på kyss och kram och din röda bil. Tänk, jag känner mig som kassörskan gör. När någon vill ha förskott i ett kör. Här finns ingenting att hämta. Ingen lön hos mig. En kyss. Sen går vi sakta igen. Sakta vi går igenom stan. Att leka med elden, det gör man ibland. Ja. Att leka med elden, leka med elden. Då händer lätt en brand. Mitt hjärta bultar och slår. Och som i feber jag går. Och jag kan inte leva utan dig. Du ser en man som älskar dig. Han säger, du vet, så det är ingen hemlighet. Jag är en tuff brud i lyxförpackning. Jag är ett litet stycke dynamit maskerat i sockerbit. En liten hårding i guldförpackning. Det är kararnas ideal. Åh, jag måste bort från alla krav. Världen väntar mig. Så förlåt mig. Jag måste ge mig av. I natt jag drömde något så
som jag aldrig drömt förut. Kärleken kommer genom fönstret och knackar på min dörr. Det kryper runt i kroppen som det aldrig gjort förr. Åh, du är den enda som äntligen ser mig. Den natten hade Börje svårt att sova. Men när han vaknade dagen därpå kände han sig ändå hoppfull. Det var dags för familjelördag. En tradition som hade hängt med i folkparken ända sedan 1932. Post, dagens post. Jo, tack, tack, tack. Det var på tiden. Tack, den tar jag hand om. Berta, det är inte så kallt i frysen. Tror du att det är något som är fel? Ja, om det inte är kallt i frysen så är det något fel. Ja, så ja. Ja, det är kanske en propp som har gått. En propp? Ja, och den kan man byta. Jo, kan man det. Ja, men då ska jag be Per-Erik göra ja, det. Ja, gör du det. Men visst, han har ju fått sparken. Nej, men jag kan göra det till dig. Nej, jag klarar det själv. Ja. Är du säker? Ja, ja, oh, det är klart att jag gör det. Herta, titta vad jag har fått. Ja, så god dag, fröken. God dag, herr Asp. Det känns verkligen tryggt. Att ordningsmakten håller ett vakande öga. Över vår lilla folkpark. Ja, fröken, man kan vara helt lugna. För som jag brukar säga, håller vakten ett öga. Lönar brottet sig föga. Jo, det var fint sagt. Ja, jag är ganska nöjd själv faktiskt. Ja. Titta, de första redan kom. Jo, jag fortsätter min lilla runda. Jo, herr Asp har möjligtvis inte en propp att låna mig. En propp? Ja. Nej, tyvärr. Ja, jag hade en, men den gick. Ja, jävlar. Var får man allt ifrån? Ja, jag vet inte. Ja. Jo! Ja. Jo, nej, men det går nog att lösa ändå. Jajamensan, jag vet en bekant till mig. Han satte en vanlig spik. Gjorde han det? Ja, och det funkar hur bra som helst. Ah. Jo då, vakten, han löser allt. Om man bara tar det kallt. Jaså, en vanlig spik, ja, men det ska jag pröva. Berta, lilla. Berta, hallå, var har du? God dag, direktör. Ja, visst. Har herr Asp sett Berta någonstans? Ja, Berta är ju lite av min specialitet. Hon gick ditåt. Åh, herre min skapare. Ja. Fick hon inte gå ditåt? Jan-Ola har ju fått sparken. Herta, lilla. Ja, ja. Herta. Ja. Hur gör vi med Kasper-teatern? Ja. Jan-Ola har ju fått sparken. Tror du Berta kan rycka in istället? Berta, aldrig i livet. Hon har ingen timing. Och inte har vi råd att köpa någon timing heller. Alltså, det får bli du, Börje. Jag? Ja, men du har ju spelat barnteater tidigare. Nej, aldrig. Råttan långsvans. Ja, var... Och du har timing. Ja, var har jag den? Kom nu, klockan är över två. Vi måste börja. Nej, jag måste prata med Berta om fakturorna. Nej, kom nu. Alltså, jag är jägaren, så får du vara vargen. Vilken varg? Och så är jag rödluvan och du mormor. Ja, den vargen. Ja, men jag kan väl inte vara både mormor och varg? Du får olika röster, en grov som är vargen och en mjuk som är mormor. Nej, jag kan inte replikerna. Du får väl improvisera. Kom nu så går vi in och sätter på oss dockorna. Lite slangen. Nej, men tjena. Du vet vad som gäller. Ja, visst. Skriv upp allt jag säger så du inte trasslar till det. Okej, Nancy. Nej, inte Nancy nu. Va? Den här gången kallar jag mig direktör Dagny Lagerlöf. Jaha, Dagny. Inte Nancy Svensson. Nej. Och inga egna påhitt så det blir som i Hässleholm. Men sorry, det var ju ett missförstånd. Det var ju bara för att han skulle upp med det där jättehöga tornet. Jättehöga tornet? Ja. Det var 1,5 meter. Ja, just det. Ja, men när det gäller den här Börje nu så är det jag som sköter snacket. Ja, just det. Annars får man bada i sundet med betongpjäxorna på. Tyst! Va, jaha, nej. Officiellt är vi här för att ordna upp folkparkens dåliga ekonomi. Va, är vi? Ja, men då är det väl synd att jag häller ättika i korsbad hela tiden. Tyst! Det är ju en del av planen, idiot! Jaha, okej, fatta. Min hemliga uppdragsgivare ska göra det här till ett lyxhotell med 18 håls golfbana. Va? Det är väl synd, jag tycker det verkar festligt. Men skärp dig nu, annars får du bada i sundet med betongpjäxor på. Alltså, men varför får du säga så? Det ska du ta och skita i. Du postade brevet i alla fall som jag bad dig om. Ja, varför är det så viktigt? Nej, vad är det särskilt? Till hemmets journal. Ja, just det. Du kan ju inte ens stava. Jo, lite. Nej, nu ska jag ta på den här Börj. Men kan inte du göra det? Så får jag titta lite på den här Kasperteatern. Kära publik, ni ska nu få se den hemska historien om den stackars lilla rödluvan och den stora stygga vargen. Men ditt huvud ska inte vara här. Alltså. Det börjar med mormor rödluvan. Ja. Åh, stackars lilla mormor.
Du har ju hög feber. Jag måste gå och hämta medicin så att du blir frisk. Ja. Nu är det du. Ja. Jag ska äta upp dig. Nej. Du är ju mormor. Ja, men hur är hon då? Va? Snäll. Ja. Jag ska äta upp dig, luvan lilla. Jag ska baka pepparkakor åt dig. Men du är ju sjuk. Nej, jag är lite orolig bara för det här mötet med direktologen. Mormor, vad konstig du låter. Jag tror att du yrar. Nu går jag till doktorn. Va? Nu går jag till doktorn. Ska du inte vara med på mötet då? Ja, men tyst nu. Snälla mormor, försök att sova lite. Ja, jag ska sova lite nu. Jag sov gott, lilla farmor. Mormor. Ja, mormor också. Både far... Ursäkta mig där inne. Ja. Vet ni vad jag kan hitta folkparkschefen? Ja, parkchefen, det är jag det. Men det är väl aldrig... Direktör Lagerlöf! Direktör Lagerlöf. Ja. Och det är ett sant nöje med ett så celebert besök från Stockholm också i vår enkla park. Ja. God dagens. Ja. Och jag är med en sekreterare också, ser jag. Det är jag som är direktör Lagerlöf. Ja, just det. Nancy. Nej, jag är Dagny Lagerlöf. Detta är min assistent. Ja, och här är min skapare. Jag trodde Karn var... Vi ska nog komma överens, tror jag. Ja, jag tackar. Ja, det tror jag säkert. Ja, det tror jag med. Hetta, kan du hämta Berta så får jag presentera er båda för direktör Lagerlöf här. Hur hamnar en sån stilig karl som herr Lundberg i en folkpark som den här? Ja, det var flickornas... Ni skulle snarare passa i Hollywood, tycker jag. Ja, jag tycker direktören liknar pappa Ben i Bröderna Cartwright. Ja, det var huggan. Ja, det är väl mest på framhovarna i så fall. Ja, men kan inte direktör Lagerlöf och jag få bli Börje med varann kort och gott? Gärna. Börje. Hertha, vill du höra vad han skrev? Men är inte just nu därför att direktör Lagerlöf är här. Ah, ja. God dag och välkommen hit, direktör. Och lilla sekreteraren är med också, säger jag. Jag har fått alltihop om bakfoten. Det här, trot eller ej, är direktör Lagerlöf. Och det här är direktör Lagerlöf sekreterare eller något. Ja, men har vi inte setts förut? Jag vet inte. Jobbar du inom betongbranschen eller? Betong? Ska vi gå in på kontoret då, direktör Börje Lundberg? Ja, men får jag presentera mina båda medarbetare först? Det är Hertha och Berta och direktör Lagerlöf. Berta Cedergren. Det heter Hertha Cedergren. Angenäm. Det är vi som säljer korv. Och glass här i parken. Åh, så otroligt spännande. Ja, det är Dagny Lagerlöf. Ja. Då kanske vi ska gå in och ha det här. Sammanträdet då. Ja, det har nog ni få missuppfattat, för detta är ett sammanträde på högsta nivå. Men Berta och Hertha är på toppnivå. Ja. De ska nog hålla sig till korv och glass, tycker jag. Ja, men det är mina medarbetare. Ja, vill du inte ha ett möte med mig? Ja. Jo, jag tackar. Ja, jo. Börje. Det är många möten som helst. Vi börjar väl med ett och så. Ja. Det är säkert ett möte till och ett möte till. Inte visste han vad möten var för lilla Dagny kom till stan. Nu sitter han där och skriver protokoll utan dig och mig till fan. Och hör han ropa hela tiden, Dagny, det är klart jag vill. Och Dagny, ett möte till. Hör vi mitt hjärta sjunger trallilil, dadidadidil. Hon behöver inte göra något för att få börja dit hon vill. Hon lindar honom i sitt tummet tot, ja han är rent av invisil. Och därför så sitter han och ropar Dagny, det är klart jag vill. Och Dagny, ett möte till. Hör vi till att han sjunger trallilil, dadidadidil. Han är ju en gammal gubbe, han kunde vara hennes far. Ja herregud, men han är bara man, och han är blott en korkad kar. Och liksom ett barn så ropar han på Dagny, det är klart jag vill. Dagny, ett möte till. Hör du ditt hjärta sjunga trallilil. Jag känner på mig att det är något knas med hennes stora far. Stackars Börje som ett hjälplöst rass, som en magnet till hennes barn. Där sitter han fast och ropar in till Dagny, det är klart.
jag. Äckligt, ja. Jag fattar ju inte. Snacka omkring där. Härta, härta, härta. Ja. Du måste ju höra vad han skriver. Jag gärna dig. Ja, nu ska du se här. Viril ung man med smak på livet och dig. Jo, är han kannibal? Dumbo. Sen förstår jag inte riktigt. Vad är en sån här? Himokvill. Gula en kun himokvill. Ja. Oh, gillar en skön hemmakväll. Han stavar som en kratta. Ja, det spelar väl ingen roll. Jag är ju lillprinsen också. Tror du inte att det här är en prins? Det trodde du förra gången också när det stod charmig gentleman med hus och bo. Ja, hus och båt lät ju som. Hustru och barn var det. Ja, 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 ja. Ja, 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 jag bara säger ja, ja, ja. Nu pratar vi om någonting annat. Ja, gärna det. Hur har du med frysen, Härta lilla? Jo, jag tror att det är bra. Jag har inte hunnit att titta efter nu. Då tycker jag du ska gå och kontrollera den nu. Ja, jag ska göra det sen. Ja. Oj, Berta, nu tror jag missan att du kom med på oss. Jo, det där. Ja, hej då. Nej, det kan jag ta lite senare. Jo, ursäkta. Ja. Vi uppfattade aldrig assistentens namn. Sorry, Lillslangen. Oh, så trevligt här, Lillslangen. Jag heter fröken Sidogren, men du får kalla mig Härta. Så trevligt här, Lillslangen heter fröken Sidogren, men du kan kalla mig Berta. Oj då, ja, så par i Sidogren alltså. Vi är tvillingar båda två. Lika som bär, eller hur? Ja, frågan är bara vilken sorts bär. Blomma. Vill du inte ta och sitta här bredvid mig kanske? Där, ja, det är klart man vill sitta liksom där. Så trevligt. Ja. Alltså, jag kanske inte stannar här. Varför kallas du Lillslangen? I don't know, babes. Jag vet inte, jag kallas det när jag var en liten grabb. Ah. Men Lillslangen, alltså, beror det på något särskilt? Beror det på något särskilt litet kanske? I don't know. Alltså, jag har ju nog efter farsan. Alltså, för han kallas för Storslangen. Aha. Varför gjorde han det? Ja, jag vet inte. Alltså, det var morsan som alltid kallade honom för det. Ja, plus alla hennes väninnor också. Och farfar då? Ja. Kallades han för Jätteslangen kanske? Brandposten. Vad är det som händer där ute? Härta lilla, kan du gå och titta efter? Varför ska jag gå och titta efter? Det kan du väl göra skit? Kan du inte göra en enkel liten tjänst när man ber om det? Jo, det är klart att jag kan. Men jag förstår inte varför jag ska göra det alltså. Det är Eva Rydberg, hon är på väg hit. Vänta, vad sa du att hon hette? Eva Rydberg, det är utav våra anställda. Yes. Ja, ja. Hallå! Hallå! Alltså, jag måste prata med direktören. Är han här? Nej, då, direktör Lundberg är upptagen av ett sammanträde. Får inte störas. Ja, men jag måste! Åh, Härta, kan jag prata med dig istället? Ja, ja, jag sitter ett viktigt sammanträde här, alltså. Med lilla slangen. Ja. Jag får inte heller störas. Nej. Det går så bra så jag tar hand om lilla slangen så länge. Alltså, jag vet inte vad jag ska göra. Alla vinner hela tiden på Starka Adolf-maskinen. Sist var det en 80-årig dam. Så vann tre gånger och har. Ja, hon blev jättarna så att alla första pris när alla har tagit slut. Ja, jag kan inte hjälpa att folk är starka. Nu måste jag tillbaka till mitt sammanträde. Men Härta, alltså vi bara förlorar pengar. Vi måste göra något. Ja, men det är bra att gå ut och göra något då. Visst. Men jag har en liten idé som jag tänkte föreslå Börje. Vad då för en liten idé? Ja, alltså, jag skulle kunna uppträda. Jag har ett jätteroligt nummer med närsynt bofing som är lite... Trams! Du ska jobba och inte hålla på med fågelimitationer. Alltså, det är ingen imitation. Men okej då. Men sjung tyst där, för jag måste höra vad de säger där borta. Det är ljuvligt i skogen en morgon om vår. Det tystnar och tasslar och hycklar i snor. Tack. Det är jättebra. Men det passar inte i en folkpark. Du är duktig, Eva Rydberg, men någon artist det kommer du aldrig att bli, tro mig. Men alltså, jag har ju redan arbetat som artist. Och dessutom är folk inte intresserade av fåglar nu för tiden. Nej, men... Vad är det som händer? Ragamö! Ragamö! Akta, gömmer! Ragamö! Ragamö!
Precis för det säger jag. Fan, är det lugnt och stilla i parken idag? Ja, lite väl stilla tycker jag. Det är rena pensionärsimmet här. Ja, vi är ju vana vid tuffare tag ju. Ja, men då blir det väl lite fart när vi kommer. Ja, men, ja, ska vi dansa? Ja! Ja. Men jag vill ha en gommet brödfot! Jag vill ha en gommet brödfot! Det är inga problem alltså, Tommy. Fixar jag. Jajamensan. Hjälp! Hjälp! Kan du fixa en svullen med sidovagn? Vi rullar på stan i en blank fräck Cadillac. Ett höjslipat gäng i en vaxad Cadillac. Och vi är kungar på varenda man. Sutt! Brylkram, stålkram, slivrig. Kan du inte kamma dig, Tommy? Vi ska rocka brallan av dig, knicka dig. Och jag stryker nu. Vi kör vår, kör vår Cadillac. En gatans kung drar fram dig, Cadillac. En svullen bolle klädd i krona. Ni får inte vara här. Varför inte det? Vi vill också ha lite lajbans. Nej, det vill ni inte. Fördärva och förstöra, det är vad ni vill det. Lajbans. Här ska trevliga människor kunna vara i lugn och ro utan att bli överfallna. Vi vill inte ha någon busliv här. Ja, men då, vi har väl inte gjort något, va? Inte än, men ni tänker. Vi har minsann också rätt att vara här. Jag ger dig väg bara. Ja, det är vi stannar. Eller hur? Ja. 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 Ska vi själva åka Paris och göra lite hur jag tog mig? Vad har du längtat efter? Ja, ja. Okej då. Fan, vi sticker väl då? Ja, ja. Eller hur? Ja, men där vi kommer tillbaka min sanne då, det gör vi. Ja, det gör vi min sanne då. Kanske. Kom igen, inte klok ska du slåss med. Jo, det va? Ja, då fick de så de teg. Eller som jag brukar säga, en uniformsklädd gör raggan rädd. Jag tackar Lillslangen för det du. Ja, nej, jag fortsätter duktig, mötet med direktör Lagerlöf. Vi har ett par punkter kvar på dagordningen, hoppas jag. Var var vi nu? Jo, det var rejält. Vad, vilket då? Ja, alltså raggarna. Ja, så dem? Ja. Ja, men du vet, de kommer aldrig mer tillbaks. Så vad sa du till dem då? Jag frågade dem bara om de ville bli inblandade i projekt i Öresund. Så spännande, har de med musik att göra? Nej, nej, nej. Det är ett rent betongprojekt. Åh, alltså du är alltid en riktig karakar. Är du inte rädd för någonting?
Va? No, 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 nothing, baby. Oh, yes. Du skulle inte vilja hjälpa mig med en sak. Klart jag vill. Har du tid nu? Ja, visst, vad är det du vill? Ja, det är en propp som behöver bytas. Det är här inne i frysrummet. Uh-huh. Du, vad föredrar du? Blondiner eller brunetter? Blondiner, såklart! Ja, om jag nu måste välja. Har du någon fjälla? Du vet, man reser rätt mycket, vet du. Man har inte tid att gänga sig. Vet du. Men du, jag tror jag har någonting på gång nu. Härta lilla! Nu går jag och ordnar med bokföringen. Om det ska bli någon ordning i den här parken så kan man inte stå och lata sig hela dagarna. Alltså, bry dig inte om henne. Hon har säkert fått ett korvbröd på tvären. Jag ska bara hämta en stol här, för den sitter ganska högt uppe. Högt? Vänta, stopp. Nej, då går jag. Jag får inte, kommer inte upp på en stol. Så varför inte dig då? Nej, jag har sträckt ryggen, vet du. Ja, du vet, man står, vet du, och spelar, vet du. Du vet, det blir väl, så att jag får inte lov att klättra på stolen, har min doktor sagt. Oj då. Så kan det gå, så det. Men det är inget annat jag kan hjälpa till med. Vad skulle det vara? Få hit mer publik, kanske? Mm. Men du, det kan jag. Jasså. Men herre Jesus, alltså, Härta, ni måste bli lite mer modernare. Modernare? Ja, visst. Lite mer, du vet, storstad, lite mer nattklubb. Oh. Du vet, jag har varit en hel del på Kiviks marknad. Oj då, ja. Där har de stil och finess. Har de? Ja. Och du, där kan man snacka om blondin. Ja, så kan man. Ja. Med jättestora ögon. Och så andra tillbehör som står helt i proportion till ögonen. Alltså, gör de, ja. Men Härta, ni måste satsa på stil och finess. Ja. Striptease till exempel. Alla dagar, alltså. Jo, men vet du, det ligger i tiden uppe. Jo, vem skulle kunna göra stripp? Alltså sånt där här i parken. Du till exempel. Va? Vem? Du! Ja! Absolut! Vet, publiken älskar ju mogna kvinnor med eld i blicken. Alltså, har jag eld i blicken? Får jag se? Ja, det var jättemycket eld i den här blicken, alltså. Har jag det, alltså? Ja. Känner du inte att du bränner till här uppe? Mm. Ja. Ibland så blir jag väldigt het i pannan. Ja. Jo, jag känner igen det där. Du, jag skulle kunna bli din tränare. Tränare? Ja, striptease-tränare. Ja, det är precis som fotboll. Jaha. Fast utan kläder, alltså. Ja, det är klart, ja. Alltså, ja. Det visste du. Ja. Du, jag ska lära dig allt jag kan. Ska du? Ja. Du ställer dig så här lite bredvid mig så här, va? Och så lite rör man sig i takt till musiken, va? Lugna dig lite. Du känner att det i alla fall här svänger till, va? Ja, jo. Och sen, vet du, så åker hela grejen ner i höftpartiet och kommer de med. Jo, kan man göra så, alltså. Tequila! Ja, nu är du på rätt väg. Ja, så är jag. Ja, det är gott. Så trevligt. Ja. Kan man stå så här och killa lite? Ja. Inte allt för länge. Nej. Det är väl alldeles yr där nere, alltså. Jag kan säga att det är själva poängen. Ja, det är det. Ja, men nu måste ju kläderna av, va? Ja, tack. Ja. Då börjar vi med strumporna. Där satt de. Hej. Och sen tar vi nästa. Och jag kan inte få mig strumpan så snabbt, alltså. Där kom den. Pjush. Ja. Tänderna får flyga av. Och så säger sådär.
jag ska inte säga pjups mer. Nej, gör det, men det klarar jag. Vi tar ett annat ljud. Nu övergår vi till kickarna. Det är kickar. Precis som fotboll. Ja, vad trevligt. Tack. Vad har du där? Tegelstenar eller nej. Nej, inga stenar alls där. Murbruk. Nej, men vänta, då skakar vi loss då. Och sen så är... Skakar man loss alltså? Så. Så, där ja, här ja. Kommer det tillbaka igen då, ja. Ja. Utan strumpor. Ja. Så det fryser inte. Nej, det är skönt, det är det. Ja, det här känns precis som man tänker sig en betongblandare. Ja, det känns så, det gör det. Ja, visst gör det. Ja, det gör det. Ja, jag har ingen erfarenhet utav, men okej. Okay. Men sen ska ju koftan av. Jaså? Nu kommer kläderna, nu börjar vi snacka. Så, vad gör ni? Oj, det är en kurs här i strippen. Det var geting! En geting? Ja, jag fick en geting innan på blusen här. Ja, så skulle jag bara hjälpa till. Men vad gör du? Åh, halledag. Ja, så skulle jag just sticka mig. Och det var därför som jag gjorde så här. Alltså så va? Ja. Nu är det så här att nu har direktör Lagerlöf och jag haft styrelsemöte. Ja. Och dragit upp riktlinjerna för parkens framtid. Jaha, det låter intressant. Ja, så här är det. Du, lillslangen, du blir driftschef och får hand om det praktiska. Men i första hand så vill jag presentera parkens nyanställda artistchef, Dagny Lagerlöf. Men, tada! Jag ber att få hälsa er välkomna till den nya parken. Ledningsgruppen kommer att storsatsa med nya, spännande, moderna artister som kommer att dra stor publik. Vilket kommer att lösa alla ekonomiska bekymmer. För jag har ju en hel del internationell erfarenhet. Ja, just det. Från Hässleholm och... Aj. Och vårt första stora projekt blir att presentera en ny instrument- och vokalensemble från England. The Beatles! Jag känner killarna väl, för de spelade i Hamburg samtidigt som jag jobbade på kasinot i Travemünde. Får jag fråga en sak? Den här gruppen som kommer... De kommer hit redan nästa helg, så det är bara att rappa på, tanten. Tanten? Ska du trixa med annonsen som vanligt sådär? Är det verkligen sant att The Beatles kommer hit? Jag menar, de är ju nästan världsartister. Ja, men du hör väl vad direktör Lagerlöf säger. Hon känner ju det... Vad heter de? Beatles! Ja. Och herre, min skapare! Nej, men... Tacka lilla, hur gick det här nu? Det är ingen fara, lite slut bara. Ja, men vad skulle du på elskåpet att göra? Jag skulle bara byta lite på. Nej, men det kunde väl någon annan ha gjort. Tack snälla Berta, det känns mycket bättre nu. Denna människa. Ja. Vilken tota! Ja. Nu föreslår jag ett möte på kontoret. Nej, Börje, jag glömde ju nu. Jag har ett viktigt möte med Beatles manager. Lillslangen, kör fram Amazonen. Ja, den är så gott som redan framkörd. Vi ses nästa helg, Börje. Ja, Lillslangen kommer snart tillbaka. Han blir kvar här under veckan som min personliga representant. Kommer att hjälpa er med allt som behövs. Ja, och då menar jag everything. Ja, det är härligt. Det är härligt. Ja. Tack ska ni ha båda två. Tack. Oj, Dagny. Vilket fullblodsproffs hon är. Och Halle då. Vad skulle de? Jaga raggarna idag? Nej, det behövs inte. Raggarna kommer inte att besvära oss mer. Alltså, man ska väl inte jaga folk bara för att de är raggare? Jag tar mig 17. Jag tror det har vänt för parken. Jag känner det i hela kroppen. Jaha, är det någon speciell kroppsdel som åsyftas? Glass, pinne, strut och lösa kulor. Ja, men här. Alla spänningar är som bortblåsta. Det var som en frisk vind blåste in från sundet när direktör Lagerlöf kom. Nu, flickor, nu ska det bli som i gamla tider här i parken med vändkorsen som gnisslar
och stora moln av sockervatten. Och glass som smälter. Ja, och senap som sprutar. Och fåglar som kvittrar. Oh, ja, just det. Apropå fåglar, visst tycker du om bofinkar, Börje? Ja, jag är galen i alla sorters flygfän just nu. Ja, fast jag har nämligen en sån himla kul visa med en som heter Knut och en ärsyn. Ja, men den har du redan sjungit och den är inte bra. Ja. Men vadå, jag kan dansa istället. Vad sägs om bönsvån? Ja, ballettfåglar, det är fina grejer. Ja, nu räcker det. Passar inte i folkpark. Eller hur, Börje? Ja, det är härligt alltihop. Nu ska jag gå tillbaka till sitt och inte ta upp vår tid med sånt svantrams. Och dessutom är det inte en människa som är intresserad av fåglar nu för tiden. Det är där väl visst, vad jag är trött på dig. Jag är trött på dig och ditt pippi-tjafs. Alltså, du fattar ingenting. Nej. Du är rent för gammal. Va? Gammal, är jag för gammal? Jag är säkert lika gammal som min mamma. Du kan ta ditt pippi-tjafs och ta långt bort ut din hats. Så kan du stå i parken här och gammal, är jag för gammal? Hur blir det, får jag sjunga om min bofink? Jag vill inte ha en ton, ingen pipp i mitt abon. Då kan du ta och hoppa i en stor hink. Du kan gå, gå bort dig ut i skogen. Du får se, ack ove, succé på krogen. Jag får flack, dör av skratt. Jag ropar jippie, för en dag blir allt bra. Jag hoppar. Gammal, är jag för gammal? Men jag vill inte höra något mer. Ingen dans och ingen sång. Du är hård som en batong. Ja, för detta kan jag inte acceptera. Du är för gammal. Fattar du att jag är född att sjunga? Jag vill dansa högt på tro. Gör det i någon annan bro. Du måste faktiskt tänka på oss unga. Alla räkningar man ska betala. Illojal personal som ska gala. Jag är trött, jag är stött, jag är sliten. Så kommer du kukeliku mitt upp i skiten. Gammal, du är för gammal. Du orkar inte med den här missionen. Jag vill dansa, jag vill le, jag vill göra stupen tre. Och jag kan väl se fram emot pensionen. Gammal, du är för gammal. Artistens lopp i livet är densamma. Och regeln är sån, så att showen måste gå on. Man kan ju inte bara stå och damma. Ska ha betalt så ska hon göra nytta. Adios och goodbye. Ja, men det där var väl att ta i här, Kalilla. Jag tror inte jäntan är så tokig. Trams. Men du börjar, det är en sak som oroar mig. Jaha, men är det något med Eva? Nej, nej. Härta och jag pratade just om Dagny. Kan man verkligen lita på henne? Ja. Om det är något jag kan så är det väl att bedöma människor. Ja, jag lovar, flickor.
Jag ska ge ta upp min gamla folkparksmössa om jag misstår mig på direktorlager nu. Nej, nej, nej. Nu lägger vi oron på hyllan. Nu ska det bli som i gamla tider här i parken när eran pappa och jag övertog det hela. Kommer ni ihåg den där sagolika kvällen i början av 60-talet när Tova Karlsson och Lasse Lönndahl var här? Jag känner att jag måste gå i säng. Jag tog en liten drink för knappt en halvtimme sen. Och Harry Kjell fick en släng. Vi struntade i vad jag bor. Hon hjälpte mig hem till min mor. Än när ni hör mig sjunga denna glada refräng. Det visar mig hur man går hem. Dio, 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 dio. Mitt huvud surrar av tonen. Säg vad kan ha hänt och kroppen dunkar av rytmen som jag aldrig känt. Det svänger runt och det gungar så jag blir konfys. Omkring mig allt blir upp och ner. Vad är allt detta för nyss? Vi ska gå hand i hand genom livet du och jag. Om det händer ibland att vi ledsnar någon dag ska vi rösta varann. Det är så det ska vara. Vi ska gå hand i hand, du och jag. Jag hade en gång en bok med kedjor och broscher. Det var för länge sedan, så länge sedan. Svara mig du, var är det nu? Jag bara undrar, var är det nu? Bjuder upp en solika dansar hela dagen lång. Slänga bort allt som minner om dig min vän. Glömma bort, glömma bort, vill aldrig ha det igen. Går omkring i solen, sjunger på en solen sång. Efter allt man sagt till mig om dig som kallas kärlek, finns det något nytt som i min egen var i hand. Jag tycker inte om dig, håller inte av dig, men jag känner väldigt sympati. Sånt är livet, sånt är livet. Så mycket falskhet i det här. Denna förlorar, vinner en annan.
Hej och hå och välkomna tillbaka. Så var det då lördag igen. Förberedelserna för det stora uppträdandet med The, vad de nu hette, hade gått bra. Alla hade jobbat hårt under veckan och intresset verkar vara stort, både från pressen och från allmänheten. Börje tyckte att det kändes nästan som i gamla tider när han och Herman... Nej, det fanns ingen anledning att drömma sig bort. För nog hade han fortfarande problem att ta itu med. Jag förstår inte att kameran misstror mig. Pengarna kommer ju ikväll, jag lovar. Ikväll blir det fullt här. Banken kommer att få sina pengar. Ja, men jag måste i alla fall påminna direktören om att det är en högst allvarlig situation som parken befinner sig i. Och om nu ja, det är bra, Eva. Jag undrar just vart du hade tagit vägen. Om de inte betalas i tid. Ja, skynda på in med backen i artist. Så har jag ingen annan möjlighet än att begära parken i konkurs. Nej, inte det ordet nu igen, kameran. Kan vi inte undvika det ordet här? Här blir det fullt ikväll, jag lovar. Eva lilla, titta efter om det har kommit något folk ännu. Ja, jag ska bara ställa in ölen först. Va? Ölen? Ja, men till byten. Ja, men inte ska det vara öl till artisterna, inte. Det ska vara läsk, det har det alltid varit. Eller hur, kamren? Va, förlåt? Ja, sätt lite fart nu, Eva lilla. Dra på spelet. Ja, vilket ska jag göra först? Hämta läsk eller titta efter mycket folk? Läsk. Ja. Öl till artister. Jag har väl aldrig hört på make. Vart är samhället på väg, kameran? Va? Jag har ingen som helst åsikt i den frågan. Jag är bara intresserad av att få ordning på sidan. Ja, det var Dagny som sa att de skulle ha öl. Dagny? Ja, men det var en annan femma då, vet du. Ja, det är klart det ska vara öl när man tänker efter. Engelska grabbar dricker öl, det är ju klart som korvspå. Ja, men då så, sätt fart med ölen då. Och titta efter hur mycket folk det är. Ska jag hämta ölen först eller titta efter hur mycket folk det är? Ölen. Använd huvudknoppen, Eva lilla. Ja, så säger man. Så. Kan vi fortsätta nu? Jajamän, nu fortsätter vi. Kronofogden är informerad. Var det mycket folk? Ja, men herregud. Alltså, jag skulle ju hämta ölen först. Men lilla Eva, tjafsa inte med mig nu, utan titta efter hur mycket folk det är. Ungdomen nu för tiden, de har bara en sak i huvudet, kamrén. Jaså, vadå? Ja, säg det. Det är fullt med folk. Ja. Alltså, det är kö långt ut på parkeringen. Ja, vad var det jag sa? Ja, men då så. Då börjar vi jobba med ölen nu. Ja, här blir det fullt ikväll, det kan jag lova. Det är inga problem, kameran. Det var en annan sak jag undrar. Ja, jag skulle kunna hjälpa mig med frys. Halldör, Eva. Akta dig för honom, för han är galen i fruntimmer. Är han? Och så börjar jag checka för en Rydhög. Jag undrar Berg. Om det... Jaha, jag ursäktar fröken Berg. Jag undrar om det... Rydberg? Ja, varför inte? Jag undrar om det finns en biljett till ikväll. Det vet väl inte jag, det får ni fråga chefen. Ja, jag skulle just göra det, men han gick ju. Ja, just det, gick ditåt. Ja. Ja. Ja, men tack i alla fall, fröken Berghög. Ryd! Ja, men herregud, Rydhög, Bergqvist, Gren, Sten, Sjöblad, vad spel? Oh, nej! Jo, men det var så sant. Nej. Jo, skulle fröken Ryd vilja ge den här sillen till Börje? Till Börje? Ja, det lilla livet älskar ju sill, så... Ja, jag tänkte att... Ja. Vad gör du här? Jag bevakar mina intressen. Vadå? Tror du att jag fixar mitt jobb? Jag har satsat mycket pengar i det här. Men allt är under kontroll. Ja, det hoppas jag verkligen. Och inte så mycket som en hostning om att vi känner varandra. Förstått? Förstått. Bra. Herregud, vilket ställe. Hallå. Åh gud, vad du skrämde mig. Ja. Men... Gud, vilken böna! Alltså, vad flådig du är, alltså! Tycker du? Ja, nej, jag gjorde det. Vilket då? Håret! Ja, så det gjorde jag förmiddags, jag brukar ha det så här. Det är jättesnyggt, jag har alltid gillat blondiner. Det visste jag inte. Och så har jag alltid gillat den här kvinnorna med lite former.
Verkligen. Ja, du vet, de där platta sakerna, det är liksom ingenting för en annan om du hajar vad jag menar liksom. Jag tycker att du och jag hajar var ganska bra. Jag ger en röd blomma till en blond flicka. Blommor säger mer än tusen ord. Den färgen står så vackert mot frökens hår. Du och jag ska plocka fler när det blir vår. Jag får en röd blomma av en snygg snubbe. Och jag tror bestämt jag går i spin. En pöl som skiner som en sol. Och tänk om du blir min och jag blir din. Jag ger en röd blomma till en blond flicka. Nyutsprungen är den liksom du. Hör kärleksklockor ringa ding bong ding bong. Vill du inte så tar jag fram min betong. Du en sån fin blomma till en blond flicka. Blommor ifrån min violinis. Men om jag inte vill får jag en blomma till. Det är i så fall säkrast. Ja, ganska säkert säkrast. Det är så fan säkert för som sist. Ja. Ja. Hur ser det här ut då? Det är alltid sin ordning här då. Ja, då det kan konstapeln hoppa upp och klappa sig på. Här är det fötterna upp och huvudet ner. Som min farsa brukar säga. Vet du. Ja, men ser man på en poet i min sann. Ja, men är det inte tvärtom? Nej, vilket då? Huvudet upp och fötterna ner. Ja, men alltså, fröken Barta är ju tjusigare än någonsin ikväll. Ja. Ja. Hon har inte funderat på att gå in vid filmen. Nej, aldrig. Jag är ganska säker på att han sa så, ser du. Tack. Ja. Men han var ju rätt klurig, alltså min farsa. Alltså. Ja. Brigitte Bardot, rätt upp i dagen. Ja. Mm. Ja, jag har ju alltid varit lite svag för blondiner. Så. Du, det där är min replik. Ja, nej, men jag ska väl ta och fortsätta min lilla runda då, ja. Ja, just det. Jo då, ordningsmakten har stort ansvar när det är köerna upp till stora vägen. Va? Är det? Ja. Va? Ja, men, kom, ska vi visa. Ja, alltså jag måste titta. Ja, men jag kommer tillbaka. Jag måste bara titta. Ja, man ser inte slutet. Vad har du gjort? Du ser ju inte klok ut. Och det ska du säga. Det ser ut som vandrande sockervadd. Du då, så som en nykammad isbjörn. Det gör jag inte alls då, det ska vara så här, det är modern. Ja, ja, på unga flickor, ja, men inte på en desperat tant med en kontaktannonser. Tant? Hur gammal är du själv då? Jag är faktiskt en minut yngre. Ja, ja, lill slangen tyckte i alla fall att det var snyggt. Åh, du ska alltid härma mig. Ska jag inte alls då? Han sa faktiskt att han föredrar blondiner till mig. Alltså, du är en ohederlig och pinsam gammal lantlolla. Lantlolla, det var det du... Berta! Berta! Kom. Alltså, jag kommer på en grej. Alltså. Vadå? Ja, men det är klart att du måste ha rätt. Vadå? Ja, men det är klart att du måste vara fötterna ner och huvudet upp. Jag är ganska säker på min farsa. Han sa precis tvärtom. Men han var nog lite speciell, din pappa. Ja, visst. Ja. Det är i alla fall där som betongen sitter. Va? Fattar du? Du, vad klockan är mycket. Du måste jag hämta Dagny. Nej. Jo, men jag kommer tillbaka. Vi ses. Jag lovar. Nej. Jag måste bara... Vänta. Nej, men det var inte roligt. Åh, förlåt mig, fröken Barta. Ja. Alltså, vad är det nu? Skulle fröken Barta kunna ge den här sillen till Börje? Ja, den är från kamrer Stark. Sill? Ja, Börje älskar sill. Älskar? Nej, du, en sak till. Alltså, ja. det är ju så att jag har arbetat en hel del som artist och dansös i Malmö. Jaha. Ja, och jag har ett nummer med närsynt bofing som,
folk tycker väldigt mycket om. I Malmö? Ja, just det. Ja. Ja, alltså jag tänkte att jag kanske skulle kunna få visa det för fröken Berta. Jag sa att fröken Berta som har så stor erfarenhet av underhållningsbranschen kan säga vad hon tycker om det. Ja, det kan ju vara bra även om det är populärt i Malmö. Ja, ja jag hoppas det kan du. Ja. Ja, då visar jag. Det är ljuvligt i skogen en morgon om vår. Vad är detta? Igen? Alltså fröken Berta som... Alltså, det är kö till stora vägen. Golvet ska sopas och korvarna stoppas och glassarna frysas. Och du ska inte hålla på och göra dig till. Alltså fröken Berta sa... Den! Hon har ingen känsla för stil och smak. Det där numret är inte bra. Och dessutom är det en människa som är intresserad av fågelimitationer. Alltså det är ju ingen fågelimitation. Vad skulle det där nu vara bra för? Därför att vi har mycket att göra och inte tid att hålla på med trams. Ah, dumhet. Vad är det du har där? Det är ingenting. Jag var inte dum. Vad är det du har i lådan? Det är inget särskilt. Nej men titta! Is. Varför har du is i lådan? För att jag behöver det. Är frysen fortfarande trasig? Är korven färdigstoppad? Om glassen smälter så går hundratals kronor till spillo. Nu tycker jag att du ska sköta ditt så sköter jag mitt. Jaså? Är det du som bestämmer här i parken helt plötsligt? Ja, det vore väl på tiden i så fall att jag äntligen fick någonting att säga till om. Vad menar du med det? Ja, men det är ju alltid du som ska bestämma alltså, vi var små bara för att du är en minut äldre. Det var det värsta. Ja, ja, får du inte din vilja igenom så började gala skrika precis som om han fått en blåslampa i röven. Ja. Ja, det är hemskt. Ja, det är det. Jättehemskt. Ja, det är hennes idé. Ja, sån är hon. Nej du. Jo du. Jag ska min sann strimla dig i små bitar. Det ska bli tunna skivor av dig. Du klagar jämt på mig och mina vanor. Bestämmer vad jag ska, vad jag får. Och jag har gråtit flera oceaner för att du var så dum i alla år. Det ska bli tunna skivor av dig. För jag ska minsann strimla dig sakta. Och du ska inte tro jag ångrar mig. Nu blir det tunna skivor av dig. Så typiskt är att börja protestera när du inte är nöjd för egen del. Och tror du att jag ska kapitulera så ska jag säga dig där har du då fel. Det ska bli tunna skivor av dig, lilla dumma gnälliga Berta. Och du ska inte sätta dig på mig. Jag har ju tunna skivor av dig. Mig, du klipper aldrig bandet. Och du tar aldrig ansvar för någonting. Det gör jag visst och du vet att jag kan det. Aj, du svimmar igen och virrar bäst omkring. Det ska bli tunna skivor av dig. Du kan aldrig få mig att vackla. Och jag ska klösa dig tills du blir mörk. Nej, rör du mig så tror jag att jag dör. Berta! Nej, Berta! Jo, Berta! Nej, Berta! Jo, Berta! Nej, Berta! Berta! Nej, Berta! Ja, jävlar. Psst. Psst, Eva. Oh, hallå, hallå. Tjena. Är det någon här? Nej, alltså jag då. Jo, men vad fan har med fjollådan? Ta, nej du, han har åkt sin väg. Jo, och du förresten,
Jag har kommit på en sak med honom. Lillslangen har höjdskräck. Va? Ja. Är det sant? Alltså, du Eva. Ja. Jag skulle så gärna vilja se Beatles, va? Oh, ja. Jag har ju hört dem mycket på Radio Luxemburg och så. Åh, har du? Ja. Ja, vi har ett band, jag och grabbarna, och vi brukar faktiskt sjunga och spela precis som Beatles. Åh, oh, det skulle jag vilja höra. Ja, vi kan spela för dig någon gång om du vill. Ja, jag har alltid instrumenten och förstärkarna med mig i bilen, så det. Ja, men jag fick inte köpa någon biljett. Fick du inte? Nej, alltså, jag stod i kö i 3 timmar minst, men när jag kom fram till tanten i luckan så sa hon att vi raggar över portade på livstid. Åh, oh, vad taskigt! Ja, du tror inte att du skulle kunna fixa en biljett till mig? Ja, alltså, jag kan ju försöka. Ja. Men vad ska du med en biljett till om du inte får komma in? Ja, men jag tänkte att jag kan ju ändra frisyren och byta kläder ju. Åh, oh, ja, det blir säkert bra. Åh, mm. Oh, det skulle ju vara gullig och passa bra i Beatles-lugg. Vad hör du då, menar du? Ja, alltså, om du kammar ner håret här. Jag ja, menar jag var ju fri. Det är dags att rensa öronen nu, prinsen. Hörde inte du vad direktör Lundberg sa till dig häromdagen? Ja, vad fan, jag står ju bara här och snackar lite. Det är väl inte förbjudet, va? Du, såna som nu inte välkomna i parken, hajar inte du det? Alltså, låt han vara, det var jag som släppte in han. Du, silla snacket och bara borsta iväg härifrån, lilla bruden. Alltså. Hörru du, ditt lilla mårdarsle, kom hit här. Får jag se dig här? I parken en gång till så lovar jag att du ska bada i sunden med betongfjäxorna på. Hajar du det? Lillslangen! Jag gör som jag vill. Jag är snabbare än efter honom då? Ja. Kom upp och ta mig då. Upp! Varför ska jag komma upp till dig för? Nej, du vågar inte. Säg som dig istället. Du vågar inte. Ja, det gör jag visst, men jag har ingen lust. Jag kallar på vakten. Det är inte sista gången du ser mig här. Jag kan stå upp och lägga som helst. Du fan i mig. Var det någon här som ropar på vakten, eller? Oh, vi sa väl bara att det känns väldigt tryggt att ha ordningsvakten på plats. Ja, tack så hjärtligt. Ja, eller som jag brukar säga när helst det vankas brott. Du får vakten brott. Mycket tänkvärt, herr Ass. Ja, tack så hjärtligt, men nu hör jag. Nu kallar plikten. Ja. Ja. Och så fick jag ont i gikten. Ja. Jaha, jag har ingenting. Vad menar han egentligen? Ja, det ska du ta och skita innan du ska ha tag på den här töntiga gubben Börje. Oh, Berta, ja. Jag sa ju så att jag undrade var Börjegubben var någonstans. Börjegubben? Ja. Börjegubben, ja. Ja, han är väl på sitt kontor. Jag antar att ni ska ha ett litet möte som ni har vänlighet att ta med den här sillen till Börje. Sill? Ja, Börje älskar sill. Oh, det slang jag såg när du körde bort den där raggarbysen. Gjorde du det? Ja. Det var väl ingenting. Du skulle sett mig när jag var i Hässleholmet. Och det var det. Men det var då? Va? Nej, det var ingenting. Jo, säger Lidslangen, skulle du kunna tänka dig ta en liten promenad med mig ner till havet? Ja, gärna du. Ja. Ja, det passar ut mig, för i alla fall betongsäckarna i bilen. Vad är det för jävla betong du pratar om hela tiden? Nej, du menar alltså promenad vid havet? Ja. Ja, bara det inte är någon sån här stup där. Nej. Ska vi se klockan 17:30 då? 17:30? Ja. Jag ska titta i boken, håll den. Lidslangen, glöm inte att ta med den här fiolen också. Va? Ja, så den där? Ja, ja. Men du kan väl ta med den så länge? Åh, herregud, du kan gnida lite på den under tiden. Ja, gnid du på den då, så kommer jag sen och fortsätter. Oh, jag skulle vilja prata med dig. Ja, vad är det du vill då? Ja, jag ska gå rakt på sak därför att det är ingenting att spara på. Jag har faktiskt tänkt på den längre tid. Vänta nu, alltså. Håll in med alla orden. Nu måste jag bara precis bara ta mig en liten titt. Nej, men titta här som kommer. En liten blondin. Gud vad snyggt, när gjorde du det? Vilket? Kiki. Håret. Alltså det, jaha, i förmiddags. Ja, jag brukar ha det så. Det är jättesnyggt. Jag har alltid älskat blondiner. Ja,
Alltså, det hade jag ingen aning om. Och så har jag alltid älskat den här lite slanka typen av kvinnor. Verkligen. Ja, den här stora Anita Ekberg. Vet du, det är ju ingenting för en annan om du hajar vad jag menar. Ja, alltså, jag tycker att vi hajar varann ganska bra, du och jag. Ja, sådana som dig tänder jag på. Ja, mina tänder. Love me tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. It's now or never. Come hold me tight. Kiss me, my darling. Be mine tonight. Tomorrow will be too late. It's now or never. My love won't wait. Kiss me quick. While we still have this feeling, hold me close and never let me go. 'Cause tomorrow can be so uncertain. Love with fire, leave us hurting. Kiss me quick because I love you so. Love me so, love me so. You can shake an apple from an apple tree. Shake it, shake it, shoot it, but you never shake me. No, sorry, oh, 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 stick like glue. Stick because I'm stuck on you. Vad var det du ville egentligen? Jo, alltså som jag sa förut, för det sa jag väl, så är jag alltså längre tid, jag inte så lång tid, utan sen igår egentligen. Ja, men vänta nu hajar jag ingenting. Jo, alltså det gäller en
Nej, jag kan inte säga. En professor? Nej, utan en pro. Nej, jag kallar det. En projektor? Nej, utan en pro. Ja, det spelar ingen roll. Men vad är det nu? Kom igen nu, en pro. Menad? Nej, utan en promenad. Ja, alltså en promenad. Ja. Det var väl inte så farligt? Jo, det var det. Jag ringde switchen. Är man svitt där? Ja, där är man svitt. Ja. Svitt hände. Ja. Du, vet du vad jag tänkte på då? Då skulle det passa med en liten promenad vid havet. Ja, så gärna dig. Ska vi säga vid 17:30-tiden kanske skulle passa här. 17:30? Ja. Jag ska titta efter här i boken. Hur ser... Nej, du, då är jag lite upptagen, ser du. Alltså, vad synd. Men vadå? Nej, det är inget särskilt. Lita på en viril man med smak på livet och dig. Vad sa du? Det där lät bekant. Får jag se? Nej, det är inget viktigt. Men står Berta? Ja, gör det. Jag tar med tusan, det gör jag. Vad ska du göra med henne? En promenad vid havet. Vad står det här? Gila en kön hemma kväll. Du, vet vad vi gör? Du och jag ses klockan 9. 9, det går väl inte. Du är uppträdande i full gång. Nej, det blir inget uppträdande. Ja, men Beatles kommer och ska börja spela 8:30. Du, och smällan, jag säger som Dagny. Det kan du ta och skita i. Vad menar du? Va? Nej, jag menar så här. Att förra gången de spelade för oss i Åhus, då spelade de inte så länge. De kan väl inte så många låtar, de här killarna. Åhus? Ja, just det. De har ju aldrig varit i Sverige förut. Alltså, nu får jag hjärtklappning. Nej, Århus menar jag. I Danmark. Det var där det var. Ska vi säga klockan 9 istället, eller ska vi dra till med klockan 11? Fast vi väntar lite grann. Då börjar det bli lite mörkt, va? Vad är det du säger egentligen? Nej, jag vet inte. Jag tror jag sätter mig och vilar här. Du och jag, vi ses klockan 11, tycker jag. Menar du att Beatles inte kommer hit ikväll? Du är så söt när du är så där lite arg. Jag hade. Hur söt är jag nu då? Nej! Hej, vad gör du? Det kan du ta och skita i! Att du får inte göra så! Jag har svindel! Där sitter du bra! Jag är ett och annat undersöka! Man hinner mycket på ett sammanträde. Man är effektiv. Bravo, Börje. Ja. Man kan ju sina saker. Dagny, lilla. Nu är det egentligen bara en enda liten sak som oroar mig lite. Jaså. Ja, att de engelska grabbarna inte ska hinna bli färdiga i tid till föreställningen. För jag menar, instrumenten. Instrumenten? Ja, det de spelar på, utrustningen. Oh, ja. Den borde väl vara här nu. Ja, men det har din Dagny redan ordnat. Jag borde instrumenten och killarna landar på Bulltofta klockan 17:20. 17:20. Ja, det är härligt, Dagny lilla. 17:20. 17:20. Jag måste tacka kamrer Stark för sillen. Den var strålande. Jaha, det var till katten, Börje. Ja. Jo, men katten är död, så jag åt upp den istället. Katten? Nej, sillen. Ja. Ja, jag äter inte katt ännu. Ja, det får vi väl verkligen hoppas. Får jag bjuda på en kopp kaffe kanske? Inne på kontoret. Jajamän. Ja, det blir bra. Och så ska vi ordna en fribiljett till ikväll. Utmärkt. En extra bra en. Ja, vänta här så kommer jag med kaffetoren. Ja, men vi måste också fort. Ja. Hallå! Var är Aspen? Alltså, du blir ganska vild där ute. De får spränga grinar. Ja, men är han inte nere vid parkeringsplatsen? Aspen! Titta på Eva. Ja, det här blir en dunderkväll. Det måste vara minst 3000 personer i kön. Och varje biljett kostar 5 kronor, så det blir... det blir 15 000. Ja, nu har du räddat oss, Dagny lilla. Och börja äntligen. Jag har något viktigt att säga dig. Ja, jag också. Det är publiksuccé. Länge levde, vad heter de? Beatles. Ja. Nej, det är inte som du tror, utan Beatles. Ja, du har helt rätt, härta lilla. Jag trodde inte heller på idén att ta hit dem. Vad är det de heter? Beatles. Ja, från början. Men tack vare direktör Lagerlöf så har jag insett att... Åh, halledag, nu får jag annöd. Att det här är framtidens melodi för parken och för hela världen. Härta lilla, jag är så glad så jag kan spricka. Du vet när det är sol och vår och man
fyllde 70 år. Då är det mycket man förstår. Så skönt det känns när allting går på räls. Nu lilla Dagny, blir det nog en päls. Vår räddning är The Beatles, ja, älskar jag en rysligt rik musik. När det är sol och vår och man är 70 år, är det så mycket man får på. Man blir så attraktiv, man blir så impulsiv när man har blivit en rik senior. Och när miljonerna nu rullar in, så ska jag bygga oss ett fint kryp in. Där ska vi mysa på vårt tygelskinn. Champagne och sex. Ja, lite sol och vår när man är 70 år. Det är inte fel för åren går. Är man så attraktiv, en lite tidsfördriv. Det är inte fel för en senior. Perfekt för en senior. Ja, här i folkets park är jag en stort monark. Det blir en staty om några år. Men hur blev det med kaffet och biljetten? Ja, men vad håller du på med egentligen? Jag väntar på kaffe. Nej, men Nancy, vad är det här för prat om publiksuccé och pengar? Det här måste stoppas. Men lugn, jag har situationen under kontroll. Om ett par timmar i den här parken, ett minneblott. Bra, jag tål inte misslyckande. Göm dig, det kommer någon. Men herregud, har du blivit överkörd? Aj. Jag har ramlat ner från Parisen. Har du varit uppe i Paris i jul? Ja, Härta, hon skickar upp mig. Härta, nej men titta, du blöder. Jag blöds. Aj. Vänta lite här nu. Aj. Härta, sa du, misstänker hon någonting? Ha? Jag har väl inte pratat bredvid mun nu. Det beror på vem släppar du menar nu. Lidslangen, jag gillar inte de där tvillingarna. Håll de små tassarna borta från dem. Ja, jag lovar att släppa igen och samvete. Du har väl varken heder eller samvete? Nej, men jag glömde det nu. Har du allting klart för dig nu? Ja, allting är klart. Allting är klart. Vänta, vilket då förresten? Ja, men idiot! Det kommer bli kaos nu när publiken upptäcker att Beatles inte kommer och så kommer de att kräva alla pengarna tillbaka. Vadå, vi kommer det starkt någonstans. Åh, det är publiksuccé. Ja. Precis som i gamla goda tider. Men vad har hänt med dig? Har du blivit överkörd? Nej. Han klodde upp raggarna som försökte ta sig in bakvägen. Oj, vilka odåger. Mm. Det är tur att vi har dig, lillsnabel. Ja. Du ska få en extra belöning efter föreställningen. Ja, men det blir ju ingen... Aj! Vad drar mig i näshåren? Vad har hänt med dig? Ja, har du trillat ner från Paris? Nej. Slagsmål med raggarna. Han kastar ut hela gänget. Ja, jag vet. Du gjorde mig bra. Eva letar efter dig. Hon behöver hjälp nere vid biljettkassan. Ja, Ila. Därför att se lagen ger ingen rabatt när det osar börjar katt. Kan inte du följa med och hjälpa Aspen? Va? Ja, visst. Jag har själv en stund här. Nu klarar jag inte det här längre. Nu får du faktiskt lyssna på mig. Varsågod, lilla Berta. Berta heter jag. Det här faktiskt mellan mig och Börjegubben i en rum. Ja, det är klart jag lyssnar på dig, Berta lilla. Men just nu är jag lite upptagen. Men fattar du inte att Dagny Lidslangen försöker lura dig? Ja. Nu ska vi ha ett möte på kontoret. Ja, nu ska vi ha ett möte. Beatles kommer inte. Nu går vi. Ja, vi måste gå. Allt är en blåfängla. Harken går skogen och glass och bara smälter. Jag vet inte. De landar på Bulltofta klockan 17:20. Ja, men jag har ju tittat efter. Det finns inget plan. Nu ska vi ha det här lilla mötet. Ja, jag är beredd. Det är bara ett extra inkallat sammanträde nu om fröken Berta ursäktar. Åh, här är alltså fullständigt vår häxan av det där våpet. Vad ska vi göra alltså? Berta! Berta! Berta!
upp skitbuske. Fan vad du skräms, Eva. Ja, förlåt, här biljetten. Och du, ingen får se dig här. Kom nu. Jo, då Eva, det var toppen av att fixa en biljett till mig. Ja, alltså. Det är klart jag gjorde det. Ja, alltså jag har ju alla Beatles-skivor, men när man ska spela dem så är det mycket bättre att se dem i verkligheten. Ja, ja. Vad spelar du? John Lennon. Nej, gitarr som John Lennon. Det är va? Ja, Christer. Det är någonting som har hänt, va? Berta, var är du? Fort, du måste ge mig dig frysrummet. Frysrummet, kallt som fan, Eva. Nej, inte alls. Berta! Berta! Oh, Eva, har du sett Berta? Berta, ja, hon kokar väl kaffe. Åh, tack. Nu brinner det i knutarna. Knut! Jag har inte bofinken. Vad var det nu som hade hänt? Ja, alltså det är ingenting som har hänt så, va? Men, ja. I förrgår sa jag plötsligt aj till killarna när de skulle ha ett party. Ja. Sen satt jag en hel kväll och konverserade med din mamma och var av. Det börjar verka kärlek bland mig. Sånt som man ser på bio tänker sig. Jag är väl misstänksam, men tanken sticker fram. Men för all del, jag kan ha fel. Igår kväll gick jag plötsligt hem och städade. Tittar jag på tv, då är fotbollsmatch. Hur ska man förklara detta? Det börjar verka kärlek banne mig. Sånt där som står i böcker tänka sig. Jag fattar ingenting, jag är för lite din. Så för all dig, jag kan ha fel. Igår kväll gick jag inte ner till korvkiosken. Jag gick ut och promenera. Och jag blev intresserad av en impala. För den fick blodet att pulsera. Det börjar verka kärlek bland mig. Sånt där som händer andra tänker sig. Den bästa pekar på jag är kär så. Men för en del, vi kan ha fel. Vi kan ha fel. Aldrig! Vad fan är det? Du måste göra dig kvärta. Du måste faktiskt lyssna på mig därför att det är viktigt. Jag vill inte ha någonting mer med dig att göra, din falska blondin. Så det gäller ju parkens framtid. Det är väl ingen roll. Det gör det väl. Vad fan Eva, vi kanske ska gå någon annanstans. Alltså, va? Alltså, jag hinner inte, det är massor att förbereda till ikväll. Jo, men vad snabbare inte du. Då Eva, jag hörde att du hade en sång som du brukar sjunga. Jo, men den var rolig, sa de. Det handlar om någon talgoxe. Bofink. Ja, Bofink. Kan du inte sjunga den? Jo. Nu? Ja. Ja, okej då. Det är ljud i skogen. Vad sysslar du med? Du ska jobba och inte hålla på med dina fågelimitationer. Alltså, för 51:e gången. Det är ju ingen fågelimitation! Skrik inte. Här i parken så skriker vi aldrig. Sen förresten är det inte en människa som är intresserad av fåglar nu för tiden. Förlåt! Jaså. Nu kom det där ordet som jag gått och väntat på. Var det så svårt att säga? Ja, det var det, men nu är det gjort. Ja. Bra. Var det något du ville? Beatles kommer inte. Nej, den sänder de inte då. Va? Vad är det du säger? Kommer inte Beatles? Jag tyckte precis att jag sa det, Berta lilla. Beatles kommer inte, sa jag. Ja, men hur vet du det? Lillslangen har berättat allt för mig. Det är förresten han som är din annonskassanova.
Åh nej. Alltså Dagny, hon har lurat oss från början. Allt är en bluff. Hon är en skok. Hon har säkert lurat Lillslangen också. Bara det var snäll och godtrogen och gör som Dagny säger. Alltså jag förstår ingenting. Dagny lurar och så raggarna förstör och glassen smält och hela parken går till helvete. Jag blir svimfärdig vad jag tänker på det. Nej, Hartan, nej. Det är riktigt sök av mig. Jag är så flövlig. Ja. Vi måste säga det till Börje. Ja, jag har försökt att säga det, men han lyssnar ju bara för den där kossan. Ja, men nu måste vi få den där kossan till att säga det. Ja, men hur då? Ja. Hertha. Ja. Kommer du ihåg när vi var små? Ja, det gör jag. Ja. När vi brukar tjuvlyssna på pappa och Börje. Jo, ja, det var kul. Ja, det är det vi ska göra. Ja, men var då? Kom. I frysrummet! Ja, det blir bra! Där kan du sitta. Berta! Ja, jag kommer jag också. Ja, där kommer applåden. Oj, Dagny lilla, jag är alldeles slak, vet du. Nu orkar jag nog inte så många fler sammanträden idag. Nej, men vad synd, Börje gubben, för ingen svingar sin ordförande klubba som du. Hata! Hata! Får jag över? Vad är det frågan om? Jag måste ha hjälp uppe vid grindarna. Folkmassan är rent galen. Vi pressar på som de inte är kloka i. Kan vi inte öppna snart? Nej. Hata! De engelska grabbarna har inte kommit än. Nej, men var är Berta och Hata? Då kan de inte sälja lite glass och korv eller något så folkmassan lugnar sig. Fan, det är en jävla lynchstämning där. Jag klarar inte längre. Jag får ischia. Men lugna er nu lite, Asp. Jag blir ju nervös här. Ja, gå ner och prata med folkmassorna så ska jag försöka ta hand om glassförsäljningen så länge. Jag ska göra vad jag kan, men det fanta mig inte lätt. Sälj så många biljetter som möjligt. Vi behöver varenda krona. Så här mycket folk har vi inte haft sen snoddas. Men var håller Hertha och Berta hus någonstans? Nu är det många som vill ha glass. Ja, glassen, Jesus, jag glömde. Jag ska ju... Ja, här var det glass. Ja, jag kommer. Ni får komma tillbaka nästa lördag istället. Och då kommer Siv Andersson från Örkeljunga, minns han? Har fröken Lagerlöf sett Börje? Direktör Lundberg, ja, han gick för att sälja glass. Glass Börje? Han sa det. Gick ditåt. Ja, men själv har jag lugnat den. Och du, alltså, var ska jag av den här? Alltså, det är hela dagskassan. 15 000 kronor. Åh, Jesus. Det är nog bäst att ordningsmakten förvaltar den så den inte kommer i orätta händer. Ja, vad bra. Ja, fröken Ryberg kan vara helt lugn. När polisen är på vakt. Då tar tjuven sig i akt. Ja, nu är jag ju klart inte riktig polis. Nej, men nästan. Äntligen, vad har du hållit hus? Men vadå, jag var ju tvungen att fixa sviden och lilla fejse. Och lilla fejse, det är inte mycket att göra åt det du. Har du ställt Amazonen så vi kan sticka snabbt? Ja, men du, den nya Amazonen står där. Vi är på stora vägen på 30 den sekunder. Den nya Amazonen, ja. Det vill jag se med egna ögon. Ja, men skynda, pinta iväg nu. Så nu gick de. Det går inte. Varför skulle Dagny säga något om Beatles just när vi lyssnar? Ja, men lilla Hertha, du ska inte vara så negativ. Vi måste hitta ett annat gömställe. Ja, var då alltså? Det vet jag. Nej, men det vet jag. Vadå? Jo, där. Bland våfflorna? Ja. Åh, oh, nej. Jo, nu gör du som jag säger. Ja, så skynda dig. In i hullet bara. Ja. Du, den nya Amazonen, den var ju fin. Ja, men jag sa ju det. Det ska bli kul att se nu när de hajar att Beatles inte kommer. Ja, men du vet, får jag fråga, ska du trixa sådär som du brukar göra med annonsen och sådär? Nix, den här gången ska du få hjälpa till. Va? Ska jag? Ja, jag vill att du på min signal ska komma inspringande, säga att du snackat med Bulltoft att inga plan kan landa för dimman. Dimma? Mm. Vänta, är inte roligt att säga att propellerna lossnade och flög åt varsitt håll och planet var tvungen att ladda i Löddeköpingen? Det är mer action liksom. Tyst! Dimma, okej. Okay. Dimma. Det är tillräckligt med action om de där töntarna fattar att de är blåsta, att parken ska väck. Nu har jag ingenting. Ska parken väck? Ja, men det har jag ju sagt, din idiot. Jaha. Men fattar du inte hur värdefull den här marken är? Nej. Vårt uppdrag är att få parken i konkurs.
Sen får min hemliga uppdragsgivare köpa allt från spottstyver. Kan anlägga golfbana och bygga lyxhotell. Och vi får snuskigt bra betalt. Snuskigt. Vänta, vad, du, lyxvillor här? Golfbanan ska ligga där. Va? Var då? Där borta. Men du, vänta, för jag frågar så. Hur går det med tvillingarna då? För jag råkar ju gilla dem, vet jag. De ska du ta och skita i. Vi är här för att jobba. Nej, det är en fruktansvärd behandling. Ja, men... Den där vakten, vad är det för människa? Ja. Han var högst otrevlig. Jag är ledsen att det trasslar till sig med biljetten, men nu är ni ju inne i alla fall. Ja, det är ingen fara, det är bara en synvilja. Här har jag kaffet som jag lovade. Ja, det har kallnat lite, men det är varmt menat. Ja, tack. Men om inte uppträdandet ikväll blir en succé så är det bara att stänga parken. Ja, för gott. Ingen fara om bara de engelska grabbarna ville komma nu. Det är showtime snart. Folk är ju alldeles vilda. Ja. Och där är du, Dagny lilla, underbart. Alltid redo när du behöver mig. Ja, nu behöver jag de engelska grabbarna, vet du. Exakt vad jag tänkte på. För de måste ju vara här när som helst. Ja, det måste de, min själ. Det börjar bli brådis. Ja. Och här har vi kassaskrinet. Ja, alla tider. Dimma! Det är dimma! Dimma? Ja, det är dimma. Man ser inte handen framför sig. Inte? Nej, inte. Piloterna på Bulltofta, de kan inte landa. De engelska grabbarna kan inte landa. Nej, det är inte möjligt. Precis, det är inte möjligt. De har fått landningsförbud. Ja, men kan de inte komma ner i Köpenhamn heller? Ja, det... Jocka! Ja, men Ljungbyhed då? Skjuten hagel! Nej, väderrapporten har inte sagt ett ord om hagel eller dimma. Oh, hagel och dimma kan vara vansinnigt lokalt, eller hur, lillslangen? Yes, box! Nej, men ni får inte säga så. Nu får jag ont i vaden på riktigt, det känner jag. Och herre min skapare, då är det slut med alltihop. Börje, nu måste vi prata med dig. Beatles kommer inte. Vad är det ni säger? Beatles kommer inte. Nej, jag vet. Va? Hur vet du det? Lillslangen har berättat att det är dimma på Bulltofta. Ja. Nej, Dagny har lurat dig. Nej, vad är det för strunt prat? Hon har aldrig talat med Beatles överhuvudtaget. Vi vet att hon spelar i Liverpool ikväll. I Liverpool? Ja. Nej, vad är det ni säger? Ja, men Dagny har lurat både dig och oss. Alltså, kommer inte Beatles? Nej, stopp! Jag tror jag får en gråtattack. Och herre min skapare, nu lugnar vi oss här. Dagny lilla, vi har ett jätteproblem här och det måste vi lösa. Kan vi göra det utan sammanträde, tror du? Det första vi måste göra nu är att ge publiken pengarna tillbaka och det innebär... Konkurs! Nej, men kom inte med det ordet upp i alltihop. Det finns inte så mycket annat att säga, det är bara att betala. Nej, men är det sant? Är det verkligen sant, Dagny, att du har lurat mig? I krig och kärlek är allting tillåtet. Nej, vi var ju partner. Ja, vi var det. Ja, men business är business. Ja, då är det klippt. Jag är förlorad. Vi är förlorade. Men du ska inte tro jag saknar känslor. Nej då, jag betalar 10 000 för parken så slipper ni en förnedrande konkurs. Nej, men lilla gumman, hur kan du göra så? Show business, det är en tuff bransch. Ja, men jävligt kul. Nej. Vill du ha stålen eller inte? Jag vet inte vad jag vill. Vad ska jag göra? Ja, under förhandenvarande omständigheter och som representant för fordringsägaren, ja, det vill säga banken. Så, kan inte du bara vara tyst, din gamle snusgubbe? Så kan jag inte annat än att rekommendera er att anta fröken Lagerlöfs anbud. En epok i parkens historia är över. Adjö. I helskotta heller. Det här måste vi lösa. Alltså. Ja. Publiken är på plats och vill ha roligt. Kom, vi måste ha ett sammanträde. Släpp in publiken. Nej, men vänta lite nu. Inte publiken. Det finns inte någon annan som kan göra något. Ja. Nu får jag andnöd. Men det struntar jag i. Oh. Jag vet. Christer har ett band och kan spela Beatles-låtar. Kan du? Ja, men Christer spelar gitarr som John Lennon. Gör han? Ja, han är jättebra. Var är han nu? Han är här ute. Vi hämtar hit honom. Nej, inte Christer. Nu är du tyst. Ja. Men
Du Herta, tänk om de inte kan spela. Har du något bättre förslag? Ja, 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 vad fan? Vad är det som har hänt? Kom åt och byt oss. Nej, det gör de inte. Svona om ni skulle kunna spela istället. Och om ni är så bra som Eva säger så får ni gå upp på scenen och spela. Ja, men de andra fick ju inte komma in ju. De står ute på parkeringen för de tror att det skulle höras ut. Ah, hämta hit dem, Eva. Nej, nej, inte de andra. Nu är du tyst. Börja upp på scenen och säga till publiken att Beatles är försenade. Ja. Nej, jag kan inte. Ni får hitta på något annat. Oh, nej, nej. Du kan ju strippa! Ja. Börja, nu går du upp. Nej, jag vill inte strippa. Ja, okej okay då. Då gör jag väl det själv då. Ja. Strippa. Men mitt erbjudande kvarstår. Du kan ta dina smutsiga pengar och stoppa upp i... Ner i handväskan. Så, är ni klara nu och gå på scenen? Jajamensan, jajamensan. Men Herta. De kan väl inte se ut sådär? Nej, nej, det kan inte jag. Ni kan inte se ut sådär. Jo, vi kan vända på kavajen. Ja, det kan vi verkligen göra. Publiken börjar bli lite otålig nu. Ja, de kommer snart. Ja, men Berta, kan du ta in killarna i logen och piffa till dem lite? Kom här, fråga. Vi måste hitta på något annat under tiden. Vad ska vi göra? Nu vet jag. Eva. Du får gå på scenen och ta den där sången om spillkråkan krut. Bofinken Knut. Ja, det blir jättebra. Folk älskar fågelimitationer. Kära publik, vi har ett litet meddelande. På grund av händelser utanför vår kontroll så har alltså popgruppen The Beatles blivit lite försenade. Ja, men lugn. Medan ni väntar så har vi den stora äran att presentera den unga, begåvade sensationen från Malmö. Eva Rydberg! Ja, det vill jag se! Men jag är inte förberedd. Men fjompa dig inte nu! Du har ju tjatat tillräckligt länge om den där taltrasten. In och kvittra! Jag har inte min bandspelare med mig. Nej, men titta här, simsalabim, vad jag hittade här då. Var har du fått den ifrån? Det kan vi ta sen. Flaxa på nu. Ja, nu håller vi tummarna. Ljuvligt i skogen en morgon om morgon. När du tisslar och tasslar och kuttrar i snåren. Och små solstrålar leker till tut. Där i tofslärkan, trasten och snäppan och staren har vi sjökanten stirrar en nordrak på haren och den närsynta bofinken Knut. Ja, det är alla tider, Sjövalin. Han är ensam och gammal och rätt resignerad. Han är van att bli offrad och fotograferad sen den dagen han gjorde debut. Och Lyman och Dahlbäck blir glada och visa och följande lördag de åter kan visa den närsynta bofinken Knut. Var bra, nu alltså. Gör det som jag säger, bryt strömmen, skriv ur propparna, gör någonting. Propparna, de sitter alldeles för högt upp. Nu! Det är en underbar stämning där ute, direktör. Vill du ha stålen eller inte? Dagny lilla, nu vet jag verkligen. Var är kassaskrinet? Här, i tryggt förvar hos en redig kar. Ja, hallå, publiken, det är alltså inte Beatles som kommer nu. Det är bara dåliga kopior, ni har blivit lurade allesammans. Beatles. Ja, men det är ju inte Beatles! Lillslaget, det... Vad glor ni på, ni idioter allesammans! Tack. Kära publik, nu kommer det som vi alla har väntat på. Jag har den stora glädjen att presentera The Beatles! She loves.
han aldrig som vanligt igen. Ja, det har ni rätt. Jag måste kramas lite. Nu kan vi äntligen betala tillbaka lånet i banken. Nej, men så förträffligt. Då kan vi ju reglera skulden med samma. Åne, försök inte. Jag föredrar att betala tillbaka direkt till bankdirektören på måndag. Men sluta tjafsa! Inga dumheter här nu. Nej, här ska inte byggas någon golfbana. Jag förstår inte varför jag anlitar dig och din inkompetenta idiot i bror. Va? Och du, ska du ha en propp? Nej, jag ger upp. Behåll det gamla park, herregud. Det finns väl andra? Jag vet en i Billesholm vi kan pröva med nu. Kom, Lisslangen. Och du, Dagny, han är galen i fruntimor. Jag vet. Ja, det var det. Och hedan efter är ni alla hjärtligt välkomna i parken. Och ni raggare, ni ska få livstid. Fritt inträde. Tack ska du ha, men vi är inte raggare längre. Vad är ni då? De kallar oss mods. Så ja, nu räcker det. Vad skulle mamma säga om vi fick se det så här? Men. Nej, inga men. Så, nu ska vi fira, varsågod, och ta för av Folkparkens nya specialitet, mjuk glass. Strut men inga lösa kulor. Börje, nu var det bara en sak till. En sak till? Ja, var det inte någon som lovade att upp sin folkparksmössa? Jo, om jag misstog mig på Dagny. Ja, men gjorde du inte det då? Jo, kanske lite. Ja, jag tar väl en liten tugga på skärmen då. Inne på kontoret. Hej, får man fråga, vad händer med mig då? Kan inte jag få stanna kvar här och hjälpa till? Är du kvar? Snälla. Ja, du kan ju alltid diska korvalådan. Det lovar jag att göra. Jag lovar att ställa upp på precis allting. Nej, inte Paris i julet. Men visst, och sen ska du väl ut och promenera med den där. Sen ska du inte promenera med den där. Du sa till mig att du föredrog lite slankare kvinnor. Till mig sa du att du föredrog lite grann att ta i. Hur ska du ha det egentligen? Ja, men jag gillar båda lika mycket. Oh, kan man lita på det? Till 100% annars. Annars? Ja, annars är det bra. Ja. Jag är ju inte så van vid sånt här. Har aldrig förr haft någon tjej. Nu står jag plötsligt med två. Och lyckan lever mot dig. Leva livet, du ska vi leva livet. Vi leva livet, vi leva livet. Nu ska vi tre och få roa oss.
Kan du tänka dig vad tiden tagit vägen när vi sitter här 2000-tal? Det är ingen här som längre blir förlägen. Vi har helt och hållet hotat vår moral. Nu kan en mamma vara karl. Nu var 60-tal. Och det är fred här och var. Nu var 60-tal. Och det är gratis att gå på promenad. Skattefritt att vara glad. Barnen brukar be sin farfar att berätta om sig själv och farmor då för länge sen. Och de sysslar med som raggare och spätta. Och då rådnar farmor lilla fulingen. Nu är man sträng lärd i 6-2000-tal. Och man kan suga sig smart för ett ideal. Man fyller rymden med skrot av järn. Det var Ros som kommer från Borås och jag har hört att ni satsar på nya unga artister här. Gör vi? Ja, jag har en görbra låt som jag vill sjunga. Får jag det? Ja, det är Börje som bestämmer. Jo, men vi kan väl titta på jäntan. Ja. Vilken härlig dag, ha, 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 ha. Man blir härligt glad, ho, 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 ho. Hela livet ler, ha, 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 ha. Kan ni önska mer? Ho, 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 ho. Ja, det är bra, det räcker nu. Det är bra. Tack så hemskt mycket, men i den här parken har vi bara plats för riktiga artister. Alltså du, alltså, den här flickan hon kommer ju aldrig bli någonting. Nej. Hon är lika obegåvad som den där Rydberg. Ja. Tänk om de skulle slå sig ihop, de där två. Hemska tanke. Ja, ja. Men jag tyckte inte låten var så tokig. Kan vi inte ta den som extra nummer? Jo, det kanske vi kan. Eller hur? Ja! Yeah!